Tack och mycket välkomna ännu en gång till studion i Göteborg och direktsändning av det här programmet. Det kommer att bli fullspäckat. Vi har ett sånt här körschema här och det är alldeles fullklottrat med anteckningar, så vi bör börja nästan omedelbart. Och det är av den anledningen som vi har det här bandet redan på plats här bakom oss. För det är Grymlings och det var ett band som tillhör min generation och det kommer flera sådana idag. Vilka dansade du till på din tid? Ja, det var väl mest Göingeflickorna och så han Tablettmannen. Tablett, vem är det? Burken. Va? Burken. Ja, så Burken. Okej. Okay. Göingeflickorna och Burken blir det ingenting av idag. Jag hoppas att Grymlings inte bryr sig om jämförelsen. Varsågoda, ni inleder pojkar.